skulle köra distans igår i alla fall, som jag tänkte. Det är bra, härligt jobbat. Kom igen nu. Kom igen nu Bruno, jobba gärna in nu. Bra Nisse, bra Daniela, bra Tommy. Jobba gärna in nu Bruno, kom igen. Härligt Maja, kämpa nu hela vägen. Kom igen, härligt. Bra grabbar, härligt. Ser jättefint ut, hela vägen in nu. Kom igen, bra jobbat. Bra Daniel. Bra Sven. Armarna framåt. Bra Stefan. Vänta nu Otto, nu kommer de där. Vänta banan! Vänta banan! Kom igen nu Bruno! Bra Tommy! Trampa på nu! Härligt! Det är bra Tommy! Det är bra Bruno! Jobba hela vägen in nu! Kom igen nu Bruno! Jättebra jobbat! Härligt! Bra Nisse! Bra Daniela! Bra David! Kom igen nu Maja! Hela vägen! Kom igen! Jobba på! Härligt! Bra! Kom igen nu Latche! Bra grabbar, jobba hela vägen in nu! Kämpa hela vägen nu! Kom igen nu killar! Bra! Så ja!